Här ska jag anpassa en rät linje till punkterna och bestämma sambandet för linjen på formen y är lika med ett kx plus m. Det man kan göra här det är att man tar en linjal och så sen försöker man anpassa en linje så bra som möjligt till de här punkterna så lika många punkter hamnar på undersidan som översidan och avståndet blir så litet som möjligt. Så bra som möjligt här. Och det är Lätt att göra när man har det framför sig på papper. Men när man sitter så här med min ritplatta så blir det lättare att använda minräknaren. Och Det kan man också göra för att lösa den här uppgiften. Det som är viktigt det är OBS. Man måste förklara vad och hur man gör. på räknaren. Och det tänker Jag då att jag tänker inte skriva allt vad jag gör utan jag förklarar muntligt. här nu Men skulle ni välja att använda miniräknaren för att ta fram den här rätta linjen då måste ni förklara och skriva att ni använder miniräknaren och hur ni går tillväga för att ta fram det. Då. Så Det jag gör det är att jag trycker meny här och så sen så väljer jag två statistik. så Sådär. Och så sen får jag lister här. Och då sätter jag det här som min lista 1 och jag brukar skriva då 1 och det där som lista 2. Och det här, det är mina X-värden här. Och det där är då mina y-värden. Jag ser det här. Här har jag tiderna. Så det är då 100 meter löpning och här har jag längdhoppet. Längderna här. Så det är viktigt att se när man bestämmer vilka som ska vara x-värden och y-värden att man tittar på den här grafen då, så att det blir rätt. Så att man inte byter plats på x och y Variabeln när det handlar om 100 meter löpning här och längdhoppet. Och så sätter jag in mina värden här. Så det blir i lista 1. Jag får ta och eh, ta bort de här värdena först. så att Jag ser att de är tomma och så skriver jag då eh, 9,92. 10,3. Och så sen 10,66. 11 och 80. Sådär. Och så trycker jag pil höger för att komma till nästa lista. Då ser jag att den flyttas upp på 1. Då blir det 8,79. 8,13 och så vidare. Sådär, då har jag fyllt i de här båda kolonnerna. Sen så tittar jag här. på, jag ska se. Sen vill jag då göra en beräkning. Sådär. Och jag vill göra en regression. Men innan jag trycker på den här knappen regression så väljer jag sätt här. Så att jag ser att min lista 1 är X-värden och min lista 2 är Y-värden så ser jag att jag har eh, nu ska vi se, x, en y-variabel, två variabel, x-lista är lista 1 och två variabel, y-lista är lista 2. Så det stämmer. Trycker vi exit där och så sen väljer vi f3 här för att få fram regressionerna. Och Då är det en linjär Regression, det är ett linjärt samband så då är det den här x jag eh, ska välja. Annars så ser ni att om jag trycker F1, eh, F6 här så kan jag välja lite olika alternativ. här. Men det är ju då x för en linjär och då får jag välja att jag vill ha den ax plus b eller a plus bx. Det spelar ingen roll men den där liknar ju mest det här kx plus m. Det är bara det att a är k och b är är här. Så Då trycker jag F1 och då ser jag att A är minus 1,29. Så det betyder det att min rätta linje Y är lika med K. Det är Alltså minus 1,29 gånger X. Och så sen M-värdet här, det är B. Så har vi 21,53. Så plus 21,5. 53. Så där har jag den här rätta linjen till det här sambandet. Då.